Tja! Men jag heter Daniel, jag är chef på sen. Jag heter Josef Linde och jag är expert på dansare och lite plops. Jag heter Sara. Idag ska vi prova flingor. Välkommen till Unika Testar! Det här är Anna-Marie. Hon äter sin traditionella svenska frukost som ägg, juice och leverpastej tillsammans med hela familjen Lindström. Det följer alltid kostcirkeln för att det ska hålla sig i gott skick. Men sen en dag händer det. Kan det gå att köpa paket med skrivan eller älskling? Nej, för i helvete! Vi har ju ätit samma frukost hela tiden. Det är dags att testa på något nytt. Och så gick han till Amerikas då och köpte några amerikanska frukostflingor med färgämnen och mycket socker. Och det är vad Unika ska testa just nu. I detta namn så består vår frukost av en dry toast. Ja. Kanske filmjölk och några frasiga kartongflingor. Mm, vad gott. Frukost. Frukost. Frukostflingor. Kolla bakom dig, Josa. Ja. Oj, det här är lång. Välj ett paket. Det är högt. Vad tror du det där är för något då? En flingar. Som är kuddar. Det här är min smak. Det är smak. Det är ingen lätt smak. Alltså jag tror att det är med socker att göra och att det är med olika smaker. Det är cinnamon toast crunch. Den flingor innehåller kanel och socker. Ooh. Så. Ja, jag provar. Hundra. Nej, nu är jag väl nervös nu. Ja. Nu. Oj, oj, vilken lyx det här. Men det är gott. Men det man har med frukost, med ett macka med den. Men för mig är det... 500! Alltså, 10! Det smakar som, vad heter det, den här kanel. Om den här grejen fanns i Sverige att köpa, ja. Skulle ni tänka er att kunna köpa den här flingan? Ja, det skulle jag. Jag skulle tänka att köpa den här flingan om det skulle finnas. Jag blev hungrig. Jag måste äta allt. Jag är inte val. Han fortsätter att äta. Nu är det min val. Det här är min smak. Det här är som... Det heter ju en finskans. Den ni håller är ju fruity pebbles. Och då är det med fruktsmak. Fruktsmak. Och så finns det också med choklad som heter cocoa pebbles. En rolig fakta. Och det är ju så att... Den här Coco Pebbles, den har hamnat i en rättegång där de hade en tv-reklam som skulle föreställa Hulk Hogan. Hörde du det, Daniel? Vem det var? Hulk Hogan. Ja, wrestling kärnan, ja. Eftersom man använt honom utan tillåtelse. Kan du inte se din bästa Hulk Hogan... Imitation då, Daniel. Okej. Där har vi det. Okej. Ja. Nej, det är då nu. Vad tycker du, Daniel? Det här är min smak, men... Det är inte lätt att smaka som en krakus. Krakus? Ja, det är min bästa. Men det är liksom snus, tror jag. Men det smakar så mycket öl. Hela snus? Ja. Ja. Det är så här. Och ja, det är det du tror, säger jag. Jag säger... 700. 700 poäng!
nu ska jag äta allt. Jag hoppas det här är god. Oj. Det smakar som godis. Som jag älskar. Ja, det är en miljon tusen till den här. Vad tycker du, Sara? Alltså, det smakar hallon och banan och blåbär. Och jag ger till den 12. Min smak är sönappar och sönallar. Den där Fruity Pebbles. Så är detta den äldsta överlevande frukostmärken som bygger på karaktärer från tv-serien. Kan vi med den där gula? Tack. Ja, den här fingren är Captain Crunch. Ja. Captain Crunch är väldigt, väldigt populär i USA. Den är väldigt många som heter det. Captain Crunch är en bär. Mer? Det är en bär. Det finns originalet som är i den röda lådan. Ja. Men så finns det alltid olika smaker, 3-4. Och det här är den då med olika bärsmaker. Jag blir hungrig. Den smakar faktiskt gott. Jag ger den alltså 12. Och det smakar som att den är alltså att det är blandat olika frukter. Nu är jag sugen. Jag ger det här en 47%. Daniel? Okej, han är redo nu då? Ja, då är jag redo. Okay. Redo. Ja. Min smak är annorlunda. Okay, jag tycker om blanda. Men för mig... 500. 500. Tyckte du om dem där? Var de ja. Goda? Jag med. Jag äter allt. Okej, okay. Jag börjar med den här. Den här är som vi fick som kaptenen. Och den här är som havrekuddar. Den här är lite korsord också bakom sig. Så nu ska jag skicka här till Sara om du vill titta. Den finns inte här. Här finns att köpa i Amerika står. Vi är kärlek i Pellop. Den här som du gör, vi gör en buss lopp. Tack för dig. Tack för dig. Hur gick det? Det är då jag tackar för mig. Jag är så fotbollskille du var. Nick. Som en fotboll. Vi tar hela den här skeden. Jag älskar det. Matematik. Alltså, jag ger den 16 poäng. Bra då. Alltså, för att det smakade banan. Bananflingor. Och jag gillade dem för att de var så jävla goda, tyckte jag. Om det skulle finnas i Sverige så skulle jag köpa dem. Nu jag blir hungrig nu. Jag vet inte, frukost ska jag get go. Chips och mjölk. Chips och mjölk. Det blir bra. Vilka chips tycker du smakar som? Vitlök. Miljon. Miljon. Tusen eller? Det är skål. Jag ska äta nu. Ja, jag med. Jag har en kvar. Det är den sista. Jag vet. Det här tryggs. Det här är min smak. Det är min kärlek.
godast smaken. Ballada, bladdy, bladdy. Trix, den har en grej när det gäller när den ska visa tv-reklam. Ja. Och det är så att i reklamen så visar det sig som den där kaninen och så är det ju två barn. Och då är det så att den där frukostflingor, den är mer som sagt att den är gjord för barn. Och det ser man på bredvid paketet, där står det ju Trix for Kids. Silly rabbit, Twix for kids! Exakt! Nej, men det är egentligen i tv-reklam så är det som att den där kaninen, Trix, han är ju ute efter de flingorna. Den här? Ja, han. Jag tror att han har aldrig testat det, hur det smakar. Ska jag få med den där? Jag blev liten. Jag släck den då, kasta den. Han är bra! 3, 2, 1! Ah, den får! Det här finns olika smaker här. Nu kör vi. Mm, vad gott. Nu blir hon ju. Ja du, det här är inte lätt som smakade för förut. Men den smaker som är handsprit tror jag. Jag säger 900. Det var ju lite som Drakis. Jag har det här 56 på det här. Alltså det smakar som godis, godissmak. Så jag ger det alltså 16. Med olika frukter. Men den står på den här sandwich. Det står att det är vattenmelon, tror jag. Ja, för det står här, så står det sex fruity shapes. Sex fruktiga former. Om ni har testat alla flingor, vilken är er favorit för idag? Min är den här. Captain Crunch. Jag gillar Captain Crunch och jag ringer och kostar. Min favorit, det är den här. Ja, den är bra på olika frukter och jag tyckte den var bra. Den smakade bra. Den här är jag tycker om. Den här är min bästa film. Tack mycket. Okej. Här blir ju ordet i tunga grej. Nu har du dansat. Här har vi två som äter. Och så är det en som saknas. Här har vi två som äter. 100%, det var goa. Oj, jag är halv ett.